Idag ska vi få nycklarna till vår nya lägenhet. Det ska bli spännande att se också hur det ser ut i området runt omkring. För när vi var och kollade på lägenheten så var det fortfarande vinter. Det är ju några månader sedan nu. Så nu är ändå så här träden och sånt hunnit slå ut. Så det kommer ju vara mycket finare. Välkomna hem till oss. Så spännande. Nu ska ni få en apartment tour. Det låter väldigt mycket. Vi bor mellan två skolor. Så det är väldigt mycket barn som skriker. Men det får vi leva med. Här är hallen i alla fall. Här var något skåp. Det var ju smart. Kan man hänga jacka där? Ja. Ska vi köra första rummet här? Här är det lilla sovrummet. Alltså jag älskar fönsterna. Så himla öppet och fint. Så här är tanken att jag ska måla om. Jag ska måla alla väggarna vita. Och här ska vi ha liksom vårt gamingrum. Här är jättemycket plats. Alltså jag, som jag minns det, så minns jag det här rummet som jättemycket mindre. Så kommer man ut här i hallen igen. Ska vi köra toaletten kanske? Var tänder man? Här. Så. Så här. Två speglar. Det tänkte jag inte ens på. Kolla, kolla. Eluttag, det har vi ju inte haft på någon av våra badrum i vår nuvarande lägenhet, så det är ju lyx. Handfat, toalett, här är duschen, kolla så stor. Jättelyxigt jämfört med vår dusch nu. Här är lite så här förvaring här. Vi har torktumlare och tvättmaskin. Oh my god. Så nice. Så kommer man ut här i hallen. Så då bredvid det lilla sovrummet så är det ett större sovrum. Och det här ska ju då vara vårt sovrum. Och här är också ett sånt här stort fönster. Så här tänker jag att vi ska ha byrå med TV på. Här ska sängen stå. Jag tänkte typ att jag skulle ha mitt sminkbord här. Detta rummet är också större än vad jag minns. Men här var ju möbler när vi var och kollade. Så det är väl därför det känns större nu när det liksom är helt tunt. Och här ska jag också måla den här väggen vit. Så att alla väggar är vita. Så ut här i hallen igen, den här ska också målas vit. Jag vill att alla väggar är vita som sagt. Här har vi hatthylla här och garderob. Och sen här. Vi ska se om man kan tända här bara. Kanske. Var det där? Nej, det var det inte. Jag har en lampa här inne. Ja, det var här. Här är klädkammaren. Så den här var också större än vad jag trodde. Jag trodde det här skulle vara snedtak, men det är här inte så här. Det är liksom gott om plats till alla våra kläder. Här ska jag nog också måla inne och fixa om. För att här var väldigt slitet. Så det var det rummet. Vi ska inte glömma att släcka. Ut här i hallen igen. Och så har vi en öppning här. Och då kommer man till vardagsrummet och köket. Så vi kan kolla in köket. Det är ju lite så här avstängt för den här väggen, men det är ändå öppet till själva vardagsrummet. Så här är liksom skåp och såna grejer. Vi har diskmaskin, mikro. Det trodde vi inte skulle ingå faktiskt. Vi har kyl och frys, här är massa förvaring. Ja, mycket mer förvaring än vad vi har nu faktiskt. Här är spisen.
så taggad på att ha en lite mer modern spis än den som vi har nu. Och här är gott om plats liksom. Och kolla här. Perfekt med ljusinsläppet här. Här kan jag stå och laga mat och så kan jag filma samtidigt. Och så är här liksom bra ljus. Jag är så taggad på det. Ja, stort ljusinsläpp här med fönster här. Och så då här öppet till vardagsrummet. Som är gigantiskt. Alltså det är så stort. Men tanken är väl att vi ska ha typ tvn mot den väggen. Soffa typ här. Jag ska ha mitt kontor antingen där eller där. Jag vet inte riktigt än. Jag tror nog där. För där är uttag och inget fönster där. Men alltså ja, här är ju gigantiskt. Alltså gigantiskt. Och sen så har vi balkongen här. Och den var också större än vad jag tänkte mig. Så ja, jättenice. Alltså jag är så glad för att det var verkligen jättemycket större än vad jag trodde att det skulle vara. Och det var förråd i källaren. Vi har redan varit och tittat på det. Så allting känns liksom skitbra. Jag ska nog stänga dörren. Det känns även så mycket bättre med den här hyresvärden. Alltså allting var så seriöst. Vi fick liksom så här genomgång över hela lägenheten. Och liksom så här kolla igenom om det är så bra ut och sånt här. Och de som bodde här innan, de körde en rundvandring med oss där de visade förråd och cykelrum och soprum och allt sånt här i källaren och grejer. Vi fick träffa vaktmästaren som fixade här och alltså det var verkligen så här jätteseriöst och liksom grundligt förklarat hur allting fungerar och grejer. Så är det ju inte där vi bor nu. Det var någon grej i duschen som redan är felanmäld som skulle fixas direkt. Alltså sådana grejer som vår nuvarande fastighetsskötare aldrig någonsin hade ens fixat. Så det känns jättebra. Det känns liksom redan jättemycket bättre. Och vi har varit och kollat också var vår parkeringsplats är. Jag tror att det här kommer bli jättebra. Hur kändes det med lägenheten? Ja, men det kändes bra. Det skulle bli jätteskönt allting färdigt. Och vi är inflyttade. Vi kan sätta oss till ro. Jag har lämnat av Sebbe här hemma för att han jobbar ju. Och så ska jag börja flytta på alla flyttlådorna nu. Kört fram och tillbaka två gånger, eller jo, och liksom fyllt bilen, kommit hit, burit upp det, och klockan är strax innan 5. Nej, den har brutits! Åh, ripp till palettbladet. Alltså här andra gången den här bryts, den ena bröt katterna. Jag får sätta den i vatten. En annan dag, så jag kan plantera om den. Det börjar i alla fall bli dags för att äta kvällsmat, så det här är sista rundan. Så ska jag ta mig hem och göra mat till mig och Sebbe. Jag tänkte att jag skulle sätta alla växterna här så att de får vänja sig i lägenheten. Och så ska jag ta med den här tillbaks för att jag har fler växter jag ska ha med mig. Men här har jag burit upp massa sånt som ska vara i vardagsrummet. Sen här har vi två lådor till köket. Vi har en låda här med kläder. En låda där med badrumsgrejer. Och sen så har vi en låda där med mitt smink. Alltså jag är ändå förvånad över hur mycket jag har hunnit på så här kort tid. Vi fick nycklarna
typ 2:30. Vi var här 2:00 och sen så hade vi besiktning och allt sånt där. Så ja, vi var färdiga här typ 2:30. Och sen så har jag filmat och sånt där och sen har jag behövt köra och ja, det tar lite tid att bära upp och ner på lådorna. Men jag har ändå hunnit mycket och jag har gjort allt det här själv. För Sebbe har ju jobbat och så jag har burit och haft mig. Alltså den där kärran, den är guldvärd. Alltså att man bara så här enkelt kan köra 3 lådor på en gång. Big recommend om ni ska flytta att ha en sån. Vi lånar den av mina föräldrar. Jag vet inte varför vi inte har gjort det innan. För det var, ja, det var verkligen jättehjälpsamt. Kvällens middag på mitt stökiga skrivbord. Vi har lite tacosallad. Äter du mina växter? Nu får du hoppa ut därifrån du. Lilla legisten. Hallå! Duktig! Jag pratade ju om ett paket i en vlogg för inte så länge sedan som jag inte kan få för att de kan inte komma in i vår port här. Så jag gjorde så att jag betalade extra pengar för att det skulle komma till ett ombud. Så jag valde ombud vid den nya lägenheten. Och sen har även Sebbe beställt några grejer som också har kommit dit. Kommer du förbi han? Ja. Så vi ska hämta ut det paketet och bära upp det i lägenheten samtidigt som vi tar de där andra grejerna vi har och var duktiga och tagit med oss. Nice. Där är flera olika. Kolla, jag sa snabbtankning med diesel. Testa den. Jag tror det blir jättebra. Du är så roligt då. Jag tänkte att vi ska ta och testa den här. Köpte nya barbells. White salted peanut. Aldrig testat. Delar den på mitten. Sebbe vill också ha. Jordnöt. Jag trodde inte den skulle vara alltså vikt inuti. Smakar inte så mycket. Det var inte så nice faktiskt. Nej. Alltså det känns så. Och med lägenheten. Något som jag också har märkt nu när jag har varit där idag. Det är att det inte är lika varmt. Här är ju jättevarmt. När solen är framme och står på liksom. Men runt vår nya lägenhet är också liksom högst upp. Men där är inte lika mycket glaspartier. Och sen så är det lite träd runt om som skuggar. Så att det blir inte så här extremt varmt. Så jag tror inte vi så här kommer dö inne i lägenheten på sommaren. Det var en sån grej som jag var lite orolig för, men det känns ändå som det var ganska bra flöde på luften. Luften. Och även fast jag stängde ju balkongdörren sen för att det var så mycket ljud utanför. Och även fast jag stängde där så blev det fortfarande liksom inte så pissigt varmt inne. Men jag är så glad att allting har gått så bra och att det var liksom över min förväntan. Jag har ju varit så nervös innan. Så nu känns det jättebra. Vill du flytta dig? Tack! Ska jag ha fler ord med? Va?
Så du kör fel ord, men... Nej, jag ska ställa fram något imorgon. Men jag är så trött nu. Så vi ses imorgon. Jag är så taggad på dagen. Jag ska fortsätta idag igen med att flytta flyttlådor. Där är inte jättemånga kvar nu. Men jag har typ bara så här stora flyttlådor kvar. Så du får liksom inte plats lika många i bilen. Men jag tänkte även att jag skulle passa på att börja packa upp lite. När jag fått över alla flyttlådorna. Att jag stannar en stund i lägenheten och börjar sätta in saker i köket i skåpen där så att det är gjort. Jag är bara lite osäker hur jag ska göra med parkeringen. För så här, nu när jag har på att flytta lådorna så har jag så här parkerat inne på liksom gården. Och där får man liksom egentligen inte stå för det är ju liksom ingen parkeringsplats. Men bara så här när jag har gått fram och tillbaka med lådorna liksom. Och vi får inte vår parkeringsplats förrän imorgon. Så jag kan liksom inte ställa mig där. Och sen finns det liksom inga andra parkeringsplatser mer än ett ställe där jag bara får stå 30 minuter. Så jag har lite problem där hur jag ska göra. Alltså jag har lite träningsvärk i armarna faktiskt. Jag har hunnit köra fram och tillbaks en gång till och burit upp ännu mer grejer. Den här gången var typ jobbigast för att den här gången hade jag med mig så alla böcker. Alltså jag lovar, den där lådan med enbart böcker är minst 40 kilo. När jag satte den så här på den där kärran och så skulle jag liksom tippa kärran. Jag ställde mig på den liksom hela min vikt och den ville ändå inte tippa. Klockan är 10:30. Så jag ska köra hem nu, samla ihop lite mer grejer och äta lunch innan jag kör hit igen. Jag kan ju inte stå så länge här nere för jag står jättedumt. Man ser så här hur det står så här gamla tanter i fönstren och tittar jättearg på mig för att jag står här med bilen. Men liksom, ursäkta men jag bär astunga grejer. Jag tänker liksom inte gå flera kvarter med flyttlådor. Om jag tolkar skylten rätt på parkeringen en bit härifrån så var det avgiftsfritt vardagar efter klockan 17. Så jag tänker att ikväll kör jag hit och ställer mig så kan jag stå där gratis och då också packa upp grejerna då istället. Så att jag bara kör saker fram och tillbaka nu och sen ikväll så packar jag upp. Hej Selma! De är inte så glada att komma fram och hälsa för nu har jag så här sprungit här flera gånger liksom både igår och idag. Så de tror ju att jag ska ta med dem. Och det uppskattas inte. Jag tänkte ta mig an de här grejerna. För det kan jag också så här enkelt ta i bilen. Jag ska bara passa på att ta bort katthår. Jag tänkte att jag kanske kan få ner dem så här i en låda. Att det kanske är lättare att man kan ta flera på en gång. Jag vet inte om det är smart. Det här är ju kuddarna till våra utemöbler. Och jag har ju tänkt att vi ska ha de här på vår nya balkong. Och jag tror, alltså jag vet inte, jag måste måtta om de får plats också. Jag får typ skriva upp att jag ska göra det idag mot balkongen. Du kan inte vara där i. Hur ska jag kunna lägga ner denna då? Tack. För jag vet inte, ja.
Alltså jag tror nog de får plats. Det är ju inte hela världen om de inte gör det, för att jag kan kapa dem. Alltså jag tror nog att det är lättare att bara lägga in dem i bilen utan lådan. Då var det dags igen. Jag har förberett en massa här som jag ska köra iväg med. Okej, andas. Nu har jag burit hit allt det här, det här, det här, det här, det här, det här, det här och det här. Nu tänkte jag faktiskt att jag ska köra hem, för ni vet hur det är med parkeringen. Och vi ska se, vad är klockan? Klockan är nästan 2. Jag tänkte jag ska packa ihop lite mer grejer. Och sen vid 4 så börjar jag köra och hämta Sebbe på jobbet. Jag har så här försökt vika in den så att jag inte ska bryta den. Jag kollar serie. Kolla serie? Ja, du är ju här jättetidigt ju. Nu ska jag till nya lägenheten. Alltså, jag kan typ inte fatta att vi ska bo här. Alltså, jag tycker verkligen lägenheten är så himla fin. Jag var väldigt skeptisk när vi var och kollade på denna. Jag tyckte inte om den så jättemycket, medan Sebbe gjorde det. Så jag har inte så här varit så jättepositivt inställd, om jag ska vara helt ärlig. Alltså, ju mer jag är här, desto mer tycker jag om den här lägenheten. Liksom, här är så mycket plats. Jag tyckte typ att det var lite litet. Men, alltså här är hur mycket plats som helst. Och jag älskar ljuset. Och jag älskar att här inte är så här, alltså här är inte varmt. Och då är ändå denna lägenheten i samma läge som vår nuvarande liksom. Jag är inte så här ett fan av öppen planlösning mellan kök och resten av hemmet. Men den är ju lite avdelad här. Och jag tycker om hur det ser ut. Alltså jag tycker faktiskt om den här lägenheten hur mycket som helst. Jag tycker den är jättefin. Alltså jag är så nöjd. Mycket mer nöjd än vad jag någonsin hade kunnat tänka mig. Alltså, bara utsikten här vid balkongen. Så himla fint. Och innan, när jag höll på att bära upp flyttlådor, så kom det så här en ekorre springandes här ute bara. Så här är så mycket djur och...
Så mysigt. Nu har jag typ allt det här att ta mig an. Och som ni säkert kan se här så är det mycket mer alltså förvaring i det här köket än i vårt förra. Liksom här tänker jag att det får vara liksom ja men skafferi. Oh, man kan sätta fler sådana. Det ska jag göra. Och sen även den här tänker jag att typ hela får vara skafferi. Och jag tror att vi kommer få plats med alla våra skafferivaror här. Om jag bara sätter fler sådana här hyllor. Och sen då så kan liksom allt det här bara vara förvaring till glas och tallrikar och ugnsgrejer och sånt. Då kanske vi till och med får plats med våra så här, vårt finporslin och typ finglas i köket. Så att vi inte behöver ha det i de andra skåpen. Så kan vi ha andra grejer i de skåpen. Det hade faktiskt varit nice om det gick. Liksom här är ännu mer. Här är liksom här är en låda. Och här är... Och här är ett till skåp med massa hyllor. Och liksom de här skåpen var... Liksom jättehöga, så det är liksom mycket plats också på höjden. Och här ovanpå fläkten har vi ett helt skåp. Och jag hela den vägen här också. Alltså herregud, oh my god, jag är så glad. Denna lådan är också packad idag för att jag packade ner mina lampor och den ligger längst ner och jag vill inte att det ska ligga liksom tyngd på den allt för länge. Jag tror att den är också bra av det. Det är den här som liksom låg under allting. Min finaste bordslampa, jag älskar den här lampan. Så den ska jag nog ha ståendes på tv-bänken igen. Jag sätter den här så länge. Mitt hår har verkligen förstörts idag. Men jag har stått här nu ett tag och bara så här funderat lite på typ hur jag ska inreda, var vi ska ha allting. Vi får se. Vi får se hur det blir. Jag är lite så här kluven på om jag ska ha mitt kontor på den sidan eller den sidan. Och jag ska så här skärma av med vår sån här stora Kallax hylla. Så att det liksom blir lite avskilt. Men jag vet inte vilken sida som jag helst vill ha det på. Men tvn kommer i alla fall vara här. På den här väggen. Och så några sådana tv-bänkar under. Jag tror att det får plats två stycken. Jag tror inte alla tre får plats. Och sen så kommer vi ha gardiner här. Så ni ser att vi har ju kvällssol. Så det lyser in här typ på eftermiddagen och på kvällen. Så vi ska ju ha gardiner här som man kan dra för så man liksom kan se på tvn då. Där sitter faktiskt persienner också som man kan ta ner så... Det är ju jättebra. Då kan man verkligen få så här riktigt mörkläggande ju. Jag tänkte att vi ska ha matbordet här. Mm. Ja. Alltså det ska bli så kul att fixa här. Måla om. Inreda. Alltså oh my god. Det här kommer bli så fint.
Jag hoppas att ni är lika taggade på att följa det här som jag är. Glöm inte att prenumerera på min kanal så att du inte missar någon av de kommande vloggarna härifrån när jag ska fixa i lägenheten. Men annars så får det faktiskt vara allt från den här vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi nästa. Hejdå!